allihopa och välkomna till Höga serier i ett videoavsnitt för första gången på jättelänge. Jag och mina kära kollegor Fredrik Kaplan och Anders Lundgren ska visa vad Anders Lundgren och Fredrik Kaplan, Anders Lundgren, vad de nu heter, vad de har fått i sin sändning inför jul, bland annat. Och ja, pojkar, det här är lite av en mätartävling sådär, så att, vi börjar väl. Fredrik får börja, vad har du fått för lösnummer? Nya Avengers nummer ett. All new, all different. All new. Det ser jag fram emot. Chewbacca miniserien nummer 3 och 4. What a Wookie. Mer Star Wars. Darth Vader, som jag tycker om. Ja. Härligt. Doctor Strange. Ja. Med yxan. Yes. Ja. Han har magi yxa. Nummer 2 kommer jag ett av till. Här har vi en riktig bums till Björn. Dark Knight Returns. Den har jag också. The Master Race. Ooh, det här blir en intressant samrecension längre fram. En till Darth Vader, jag kolla. Oj, double dipping. Ja. I love it. Jag har sorterat dem rätt. Fade out. Är det sista numret? Nej, näst slut. Penultimate issue. Ja. Oj. Det känns ju jävligt jobbigt faktiskt. James Bond. Vargr. Det här kommer bra. Warren Ellis skriver. Och här tror vi har fått allihopa också. Klaus. Precis. Original jultomt. Slakta folk. Miss Marvel nummer ett. De startar om igen. Nummer ett igen. Ja. Saga, en av de bästa tidningarna just nu fortfarande. Nummer 31. Oj, har det går lite segt. Oj, den har jag inte sett på ett tag. Vad är det där? Ja, Velvet. Äntligen en ny Velvet. Som jag längtat. Velvet is smooth. Och det är inte slut på Vader än. Vader Down. Pågående som crossover. Alltså inte Vader Down, utan Vader Down. Ja, precis. Vader Down. Och sist men inte minst, We Stand on Guard. Kanadensiska frihetskämpar slåss mot USAs förtryck. Ja. Så kan det vara. Cool. Anders Lundgren. Ja, jag har först en fyrklöver med Mignola, eller femklöver till och med. Oj. Mignola relaterade titlar, bland annat den nya serien Joe Golem, Occult Detective, ytterligare en roman som blir serietidning då, som han skrivit tillsammans med Christopher Golden. Hellboy and the BPRD. Abe Sapien, en till så här odöd fight ser ut som. Ja. Mer BPRD. Ja, Hellboy. BPRD Hellmouth. Och, vad är vi här då? Ja, här är en till Mike Minoras Hellboy in The Exorcist of Volsk. Oh. Det var därför jag köpte en Dark Horse present. Väldigt fina färger. Ja, verkligen. Black Cross. Jag är inte jättestor svårt fan att kanske av se henne bilden. Ja, det syns inte så mycket. Warren Ellis gör pulp-hjälta. Crossed, Plus 100, Antons icke-favoritserie. Yes. Men det är fortfarande, nej, det är Simon Spurrier. Simon Spurrier. Inte Alan Moore. Ja. Fade Out och Klaus. Yes. Providence av Alan Moore. Rumble, riktigt fint omslag. Oj. Alltså, berg av huvuden. Mitt sista Silver Surfer-nummer, för sen börjar de om tidningen igen. Precis, då blir numret igen. Star Wars. Mycket Chewbacca här nu, det tycker jag är bra. Star Wars, två nummer. Twilight Children, nummer 2. Även jag prenumererar förstås på Velvet. Det ska, borde alla göra. Ja, Weird Love. Bra. Väldigt bizarr knaskärleksserie med twist. Ja, så är det. Dark Knight 3. Och det, vi har valt att ta de reguljära varianterna. Det finns även en sån här Collector's Edition som är jättefet. Vi kände att det var, känns lite förvågat att pynta iväg så mycket pengar på just dem, för att man vet ju inte riktigt vad man får. Men än är inte över. Nej, det finns några riktigt tungvikt i det här också. Ja, jag kan börja. Jag har lite manga som jag tagit in. Den här hade jag glömt att jag beställt, men det har jag tydligen. Ja. Bakuman, det handlar om hur när man tecknar manga, om arbetet bakom. Åh, metamanga. Ja, och om avkreatören av Death Note. Kan vi skoja det här. Och de tre sista volymerna av Blade of the Immortal. Blade of the Immortal. Bredo. De sista tre forever. Ja, så nu är det slut. 31. Bara 31 volymer. Ja, det jobbigt. Jag ska börja någon dag. Ja, Anders. Ja, det är ju mycket Star Wars nu i december. Det här är en hel bok bara om samlarkorten från Topps. Man får några extra kort. De ligger lömskt här bak i en plastficka. Ska man gå och öppna den? Nej.
Nej, det går inte. Nej, aldrig. In mint condition. Ja, precis. Ja. Men jättefin utgåva. Ja, jättetjusig. Mm. Jag tycker ju, jag suttit och gått och nått deras tidigare Mars Attacks-bok som är väldigt tjusig också. Äntligen, Fatal Deluxe Edition, volym 2. Mm. Det är rest, den är två delar, va? Jag tror att det här ska vara allt. Mm. Brockbandet, som det kallas. Ja, men jag är inte säker på att det är hela, men det borde, jag menar, fem trades, det blev väl inte mer än så här. Nej, jag tror inte det. Ja. Men jättebra. En rejäl bibba. Och det är alltså nummer volym 2. Ja, du har ju en riktigt, riktigt fet etta också. Av deluxe-utgåvan. Så tjock. Mm. Ja. Sen är det, men vad är det här då? Det här är den serien som jag har sett mest fram emot i den här sändningen. Det är ju Eternauta. Det är Eternaut av Osterheld och Lopez. Det är en argentinsk science fiction-serie från 50-talet. Fantastiskt snyggt formgiven, ni ser ju här. Han har ju på sig någon sorts dräkt här med en litet visir i. Mm. Och då har de gjort det till en... Men det här är en sån stor slipcase liksom. Ja, precis. Ska vi se hur jag kan få upp. Kan jag öppna den här? Sådär, och då ser en fantastiskt snygg ut här inne också. Oj, metallic och lite nästan lite psychedelic. Ja, så att den här scenen ser jag verkligen framåt. Jag har inte läst någonting, men jag vet att Lopez har ju gjort... Ja, här får man se honom i hela ansiktet till slut. Här känner jag ut det Eternaut. Ja. Det är bara att ni noterar att Anders har inte läst någonting av den här serien. Nej. Och har köpt den här utgåvan. Mm? Ja. That's a true fan. Ja. Eller? Jo, precis. Man måste ju våga för att vinna, va? Ja. Mm. Men Lopez, han har gjort... när jag höll på och undersökte vem han var, så upptäckte jag att han har även gjort... på senare år, eller ja, 80-talet sådär. Du vet, det beror på vilket tidsperspektiv man har. Även Young Witches. Jaha. Någon erotisk serie. Oj. Som har kommit ut. Och en väldigt massa annat. Han har hållit på liksom sedan 50-talet. Gjort fantastiska grejer. Okay. Jag återkommer med en recension i januari blir det väl då? Mm. Efter nyåret. Lite julläsning. Ja, yes. Men den ser ju jättefin ut alltså. Yes. In i eten. Från Fantagraphics. Absolut. Vi hoppas att ni gillade vår genomgång av vad pojkarna handlar för någonting. Vi ska också säga, om ni ser det här innan den 12 december, så har ni chansen att köpa lite av de här serierna av oss. Ja, inte alla kanske, men en del och andra bra julserier inför jul. 12 december på Kulturhuset mellan 12 och 17 kommer vi att sälja serier på tillsammans. Så att, kom förbi och handla lite serier och som vanligt, läs mer serier! Mm. Vad blir det här? 17. Oj. Vadå oj? Ja, det var mycket.